ماركو Thank you.
fou que Toyota. Comme il y a du gabar. C'est un Yeah, no.
Come on,
Yeah.
Nej, men så har ni han det. Daniel, ta ut den, ta bort den därifrån, Daniel! Vi med! Kom igen, pappi! Kom igen! Собраны группы, группы и прата. Ne daj, bravo se!
بلش وشلنا. Push mine! Go!
Thank you.
Vem,
Oh,
Kom igen, Björn! Kom igen, Björn!
Ja,
bio sa što je bilo istera. Ovdje na pobjeda tamo. Akta hålet, huntar! Det är SSI bakom huntarna, blir det! Ja, håll på avstånd! Tar vi upp det? Tar vi upp det? Du måste reagera fortare där bak! Hem, kom igen var hem! Hela laget, kom igen! Mine, det kommer här, Mine! Namnet var det! Franco! Franco, kolla din gubbe! Vi kan göra det!
Ама, не може, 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 не може
Ne vinoš od sebe? I plaći. Pomoš od njega. Oči ga ba, rekla! Hej! Zoran! Zoran! Ne reći mi ga bro! Ti ne odpovore više bro! Zorite se biti što ti ne odpovore. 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 Thomas, det är röda kortet. Han bjuder in er i matchen. Nej, det var fan allvarligt. Det var fan allvarligt konsekvent. Han bjuder in er i matchen. Han bjuder in er i matchen. Gör det, gör det. Det går 2-0, han bjuder in er i matchen på ingenting. Skandal. Nej, jävlar. Ja, men vad? Vi har ljugit. Kom igen hem! Hela laget! Hela åt andra hållet, Adam, ja. Bra! Bravo! Ta rätt sida, Adam, bra! Här är... Jocki, backa, Daniel, backa! Jättebra, Daniel! Härligt att se dig, Daniel! Backa! Hela vägen, Daniel, backa! Nu är du missat, Daniel! Nu är du missat, Daniel, backa! Se nu! Kolla där! Sega, Sega, så sagt det! Sega, du minns att Sega! Kerstina! Sega, du kan bränna, Karin! Så ni igra spåkola och så ser vi. Flytta över! Flytta över! Orka Daniel! Kommer! Prima! Vad ser du bara nere nu? Daniel, du är inte hört där. Bra! Filip! Moran! Erik! Du är. Och jag orkar 2-3. Lugnt, 2-3, lugnt! Kom, nej, kom! Gå ut! Ja. Oj, det var hatt in! Backa hem, Daniel, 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 stanna här ute, Daniel. Här ute, Daniel. Sofia. Ska jag ringa Sofia? Så.
Ta det lugnt! Alex! Marco! Polisen! Dai, lo scena Rakic da me ormai sul fatto che vedi. Non Rakic da. Alex, io reclamo Marco, io reclamo. Ti fan va kläder med krympi. Den jävla portugisen. Marco! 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 Tamle pro maše. Come va da? Come va? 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 Come Papir hem, defensiven! Bra! Daniel, Daniel! Ta jobbet Daniel, kom igen, vi måste ha den där inne! Kom igen! Ja, inte jobba! Inte! Lugn! Lugna ner dig! Oleka! Aje, Pete! Smaj! Kom nästa, Smaj! Alex! Bort mitt! Men Smaj kommer, så vi rör på höger! Smaj, backa! Backa! Ta ner! Ta ner! Ta ner som en marin. Backa, ducky, papi! Backa, papi! Backa! Där tar vi den! Ta den, Daniel! Ta den, papi! Det är slut nu. Hem!
väggen, bara! Hela väggen! Daniel! Jesper! Kliv upp! Kliv upp till hundan på mitten! Hundan på mitten! Hallen! Hem! Kom igen! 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 Kom an, tiden! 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 Kom med på att dricka! Kom med! Jag är till med grejerna då. Hej, hej, hej. Hej, hej.